Okej, motorväg, motorväg, motorväg. Vad är det här för liten byggnad? Dinners. Okej, så att det här kan vara svårt eller lätt, men jag tror att det här är nog, här har vi cirkel. Okej, Candy's Dinners. Där har vi det. Det var ju lätt. Okej, vilken sida av den här är vi på? Eller vi är ju i princip under den. Sen är det bara frågan vilken sida av motorvägen vi är på. Okej, vi är ju på den här sidan. Vi har ju hittat det. Om jag kollar bara rakt upp, då är vi liksom precis under. Så typ där. Det är ändå en ganska sjuk bild. Liksom om man tänker efter. Tänk hur många personer liksom står och kollar på det här. Jag tänker, man åker ju liksom 120 km i timmen. Man brukar inte kolla under det här taket. Men det gör ju jag nu på en sån här dag. En sån dag som denna. Ja, det var inte så spännande egentligen. Jag tänkte, det hade varit kul om det stod något här. Typ så här. Hej. Men det gör det inte. Vi går och trycker guess, boom. 1 meter, precis det jag ville. Och där har vi det. View summary.